Tjena, är Katarina hemma? Ja. Ja, du kan prata med henne liksom. Vad är det? Det rörde en betalningsgrej. En betalningsgrej. Okej. Okay. Vem är det? Katarina ska jag prata med. Vem är du? Jag är Zacharias, heter jag. Zacharias? Ja. Det är Telia. Det är Telia. Tjena, jobbar någon som du känner vid brandstation? Ja. Okej, för jag hittade en räkning här på något tag som 500 spänn under brandstationen. Nej, men den här får fin som. Alltså, det är lugnt. Okej. Okay. Tack så mycket för att du hittade den och lämnade tillbaka. Okej, men jag är också mot vän, jag ska få ta en exit. Tack så mycket.